Tack fru talman. Det är intressant det här med att Mikael Eskilandersson menar att det inte skulle finnas en konflikt mellan arbete och kapital. Alltså mellan företagande och arbetare. Och det är klart att det finns en sån konflikt. Det syns ju tydligt till exempel i fråga om när ett välfärdsbolag plockar ut skattepengar och skickar det till skatteparadis och undersköterskorna får springa snabbare för att klara av de extremt tuffa arbetsvillkor som uppstår då. Och då, det förklarar ju också Sverigedemokraternas svängning i det här, där man inte värnar arbetarna utan man värnar riskkapitalisternas vinster. Men det var bra att Mikael Eskilandersson ändå klargjorde att det är helt enkelt så att arbetarna är inte de som Sverigedemokraterna prioriterar. Men jag skulle vilja be Mikael Eskilandersson förklara hur en husrannsakan går till mot en molntjänst. För hela poängen med att man ska ha informationen fysiskt i Sverige när det gäller räkenskap och handlar om att man vid en gryningsräd skulle kunna säkra informationen som finns på en fysisk server. Men med Mikael Eskilanderssons förslag så hamnar ju informationen i utlandet och man måste få tillgång till den via till exempel någon form av inloggning eller liknande. Och hur ska myndigheterna då kunna göra en digital husrannsakan mot molntjänsten? Eftersom nu Mikael Eskilandersson är en stor och god vetare kring det här med digital och ny teknik. Tack. Tack för det. Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Det är inte svårare än att man sätter kravet på att man ska ha informationen tillgänglig. Faktiskt. Om man ställer krav på att man ska få informationen tillgänglig så blir det ju i så fall ett straffansvar om man inte kan ta fram den här informationen. Och då ser jag inte riktigt varför det skulle vara ett problem. Ett kriminellt företag där man inte vill visa upp sin bokföring döms ju i så fall för bokföringsbrott för att de inte kan visa upp sin bokföring. Kan man visa upp sin bokföring så slipper man dömas för bokföringsbrott. Riktigt vad som är problemet är ju samma problem som när du har en fysisk bokföring. Om jag har en fysisk bokföring i papper och bränner upp den i samband med att någon kommer in i mina verksamhetslokaler som företagare så är det ju samma sak som att jag skulle göra den otillgänglig. Så kravet måste ju ligga på att informationen finns tillgänglig. Kravet kan ju inte vara på hur det ska lagras. Det är ju inte svårare än att slå en yxa i den här liksom hårddisken så är ju informationen ändå borta. Liksom. Och det kan du ju göra medan någon gör en gryningsräd. Så jag ser inte att man skulle komma åt kriminella just på det här. Och min syn på företagare är ju inte att företag i allmänhet är kriminella människor. Det är ju kanske det som skiljer mellan oss så sett. Men det är klart att du får ju sätta ett ordentligt straff för bokföringsbrott, vilket det i och för sig är ganska tilltagna straff redan idag. Så jag förstår faktiskt inte bekymret. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Nej, jag förstår att du inte förstår problemet om du tror att informationen på en hårddisk försvinner för att du slår en yxa i den. Alltså, rättsforensisk teknik idag har ganska lätt för att hämta upp information från både det ena och andra skadade digitala infrastrukturen. Så att det tror jag nog inte är ett större problem. Och Mikael Eskilandersson är ju inte medveten om hur det fungerar när man gör en husrannsakan. Det är inte så att den som är misstänkt för brott har tid att elda upp några papper i en papperskorg och så står vederbörande där och visslar medan polisen går igenom lägenheten. Utan det är snabba pick som man går in och säkrar de fysiska saker som man behöver ha. Och det är där hela poängen ligger. Om du har din molntjänst, du gör en husrannsakan och du i så fall ska ha tag på inloggningsuppgifter eller liknande, så först och främst måste du knäcka en kryptering och för det andra så har du någon kollega eller liknande som är inblandad så kan de snabbt gå in och radera uppgifterna. Det är också därför man häktar folk och de inte får lov att kontakta omvärlden och sådana saker. Men jag förstår att Mikael Eskilandersson inte har koll på de här sakerna och då tänker jag en annan fråga kring det här fru talman är i Sverigedemokraternas skrivning så står där att informationen ska begäras ut om revisor begär det. Men i majoriteten av alla företag finns det ingen revisor för revisionsplikten är ju slopad.
Och vi vill ju återinföra den nu, men hur ska, vilken revisor ska begära ut informationen om det inte finns någon revisor? Så att i de flesta fallen så rimmar det här ju väldigt illa. Men dessutom är det ju så när det gäller brott mot bokföringslagen. Ja, då är det ju en individ som blir dömd för att skydda, för att inte lämna över bokföringen. Men alla de bakom som står i räkenskaperna, för att även ett kriminellt växlingskontor har koll på sina pengar, det kan jag lova Mikael Eskilandersson, de kommer ju undan då. Då skickar man ju fram en, tar smällen och sen kommer resten undan. Det är därför vi behöver säkra den fysiska räkenskaperna. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ola Möller får då låta som om man vet var räkenskapen befinner sig bara för att den finns inom landet. Men om man placerar den i en molntjänst tillsammans med en server så vet man ju absolut inte på vilken adress som den här servern står. Och den kan man ju dessutom flytta från dag till dag. Så det är ju helt omöjligt. Och egentligen ändå hitta informationen på en server på det sätt som Ola Möller menar att man ska göra. För det finns ju ingen skyldighet att den här servern ska stå på en viss adress. Hade det funnits det så är det ju en lite annan sak. Men jag tror att faktiskt att om man hade tillsatt en utredning kring det här så hade man kunnat få fram ett förslag där man hade kunnat lösa en digital lösning. Så att företag slipper och ha speciella servrar för att kopiera sina räkenskaper. För de allra flesta företagare är trots allt seriösa och inte kriminella personer så som Ola Möller vill göra gällande. Att majoriteten av alla företag skulle sakna revisor, det känner inte jag riktigt till. Det är bara de riktigt små företagen som saknar revisor. Så fort du kommer över 3 miljoner så ska du ju ha en revisor. Och de allra flesta företag omsätter ju faktiskt ganska mycket pengar. Men visst, det finns väl i sig ganska många små företag. Å andra sidan så är det ju väldigt många små företag som är enskilda firmor. Då har man ju absolut ingen revisor så sett. Så jag hänger inte riktigt med på resonemanget där. Tack. Tack för det, och då var replikskiftet avslutat. Och ordet...